Jag sitter här med TF Banks vd Joakim Jansson. Stort tack för att du kom hit. Trevligt att vara här. Kan du berätta mer om din bakgrund och din erfarenhet inom banksektorn och vad du anser att du kan tillföra TF Bank i deras fortsatta tillväxtresa här? Jag har haft en lång resa i finanssektorn. Jag har 20 år i bankverksamhet, framförallt inom större banker. Och där har jag gjort allt möjligt. Jag har haft ledande roller i allt från affärsverksamhet till produkt och mer operativa roller till kontrollfunktioner. Och har verkat både i Sverige och internationella marknader. Så på det sättet så är jag ganska bred. Och nu får jag ju möjlighet att arbeta med TF Bank som är en snabbväxande bank som siktar på att bli mycket mer av en europeisk bank än vad den varit historiskt. Så det är väldigt spännande. För de som inte vet, vilka segment har TF Bank samt vilka marknader finns det på i dagsläget? TF Bank har 3 olika segment och de är fokuserade runt olika produktområden. Och det är konsumtionslån, kreditkort och e-commerce. Och inom e-commerce så har vi ett dotterbolag som heter Avarda som fokuserar på betalningslösningar kopplat till e-handel men också till del också i fysisk handel. Och vilka marknader är ni på i dagsläget? Det finns 11 marknader och det är ju inte så att det är 11 gånger 3 utan vi väljer det bästa av i syfte att skapa så bra möjlighet till både lönsamhet idag men också lönsam tillväxt för att skapa bra rentabilitet också imorgon. Om vi tittar, du nämner imorgon, men hur ser TF Bank ut om 3 år? Ja, TF Bank är ju på en väldigt spännande tillväxtresa. Och stora fokus för oss nu det är att fortsätta vår tillväxt inom segmentet kreditkort. Där vi växer väldigt snabbt i den tyska marknaden. Och Tyskland har idag blivit vår största geografiska marknad. Det har gått ganska fort, men man ska veta att vi har varit där sedan 2018. Vilket gör att vi har väldigt stort tålamod i en geografisk marknad och har bra självförtroende när vi väljer att skala verksamheten. Och det gör vi nu i Tyskland och i och med att det är en så pass stor marknad så räknar vi med att kunna fortsätta växa ganska bra där under många år. Ni skiljer er på ganska många sätt mot andra banker i formen av den här geografiska spridningen som du nämner på 11 olika marknader. Hur kommer det sig att ni har valt att finnas i så många länder? Ja, det finns ju flera fördelar med det. Det är också en komplexitet såklart. Men TF Bank har faktiskt hittat nyckeln till att kunna bedriva en geografisk tillväxtmodell. Något som var vanligt i bankverksamhet för mer än 10 år sedan. Men som blev radikalt svårare efter finanskrisen 2006-2007. Och modellen det är att man konkurrerar aldrig med pris eller kring lånevolym i en marknad. Utan när man bedömer att en marknad är full utifrån det kundsegment som man vill möta, då kliver man in i en ny marknad. Och det gör man med stort tålamod och tillämpar en så kallad low and grow-strategi. Det innebär att man lånar ut väldigt lite till väldigt många. Och så gör man det för att samla data och erfarenhet. Och sen över tid så väljer man att växa verksamheten. Men man gör det aldrig på bekostnad av risk. Vilket gör att man undviker då den absoluta priskonkurrensen och också att tävlas om den som lånar ut mest till enskilda personer. Ni har ju över tid varit en av Europas mest lönsamma banker och du är ju inne på strategi och lite hur du tänker kring det. Men är det något mer som har gjort att ni sticker ut i den här aspekten? Nej, det är just disciplinen i det hela som jag tror. Och den också möjliggörs genom att vi finns på så många olika ställen. Då kan vi allokera kapital mellan olika marknader och också olika segment. Det gör att vi har fler tangenter att spela på än våra konkurrenter. Och på det sättet så är vi inte heller lika någon av de andra bankerna eller nischbankerna i Norden. Vi är radikalt annorlunda. Vi är mycket mer av en europeisk bank och kan egentligen inte jämföra sig på rätt av. Och därför skapar vi också en överavkastning över tid. Vi har ju tydligt sett att Tyskland är en motor för er både när det gäller lönsamhet men även tillväxt. Vad är det som gör att ni har lyckats så bra i just Tyskland? Ja, Tyskland är ju en stor geografisk marknad, det måste man ju börja med att säga. Och sen så, vårt kundsegment som vi riktar oss mot, det är ofta ett segment som de större bankerna missar. Så det kan man väl säga, i alla våra marknader så tävlas vi med ett kundsegment som de större bankerna glömmer av. Och vi är väldigt fokuserade på det vi gör. Och i det här fallet så har vi en produkt som är lika alla andras, men det är vårt enda fokusområde på att skapa lönsamhet kring den. Och då tillämpar vi just de här delarna med att vi håller låg risk, vi växer långsamt och sen när vi får erfarenhet i en marknad, då vågar vi växa på med. Så det är den här disciplinen över tid som jag tror är den stora skillnaden. Och såklart som alltid när man ägnar sig åt en verksamhet som riktar sig mot privatkunder, det handlar om att man ägnar uppmärksamhet åt sina kunder.
Och det är nyckeln för en växande bank. Ni har ju ett finansiellt mål om att ha en utlåning om 20 miljarder under det första halvåret 2025. I dagsläget har ni en utlåning på 18 miljarder. När kommer det nya finansiella mål? Ja, men det är ju så. Vi är ju väldigt stabila i hur vi växer. Och jag har varit tydligt också att det är kontrollerad tillväxt som gäller framöver. Och då kan man ju då ganska enkelt konstatera att vårt finansiella mål kommer nog antagligen uppnås innan det här datumet. Vilket gör att vi måste komma tillbaka ganska snart och berätta lite grann hur vi ser på framtiden. Sen vet vi alla som följer TF Bank att vi är väldigt tydliga i vår kommunikation. Så att det går att förutse ungefär vilken växt vi har i oss. Men det är såklart att när vi nu börjar närma oss 2025 så börjar det bli dags att faktiskt prata om det igen. Så 2024 blir ju ett sånt år för oss. Hur har det här instabila säkerhetsläget i Europa samt en mer ansträngd ekonomi påverkat er och hur tänker ni framåt? Ja, men det påverkar ju hela ekonomin. Och på så sätt så är vi en spegelbild som bank av vad som händer i ekonomin. Vi finns i 11 länder, så det finns ingen enhetlig bild av det hela. Men vi särskiljer oss lite grann från andra finansiella institut också genom att inte bara att vi har ganska liten utlåning till varje enskild kund, utan det är också att vi har ganska kort utlåning. Det innebär att när det händer saker i vår omvärld så hinner det snurra ganska många gånger om i våra kreditportföljer innan den här episoden är över. Så det vi har sett under den här perioden, det är ju att det här är en oro som träffade konsumenter via energipriser och sen genom räntenivåer. Och det träffade en ekonomi i euroområdet som var olika drabbad sedan tidigare av inflation. Och då kan man konstatera att de baltiska länderna varit tidigt väldigt känsliga för den här störningen. Men kom också snabbare ur den. Och nu, där vi har befunnit oss nu det senaste kvartalet ungefär, då är det mycket i Norden och särskilt i Sverige och lite grann i Norge som har varit lite påverkade. Överlag så är euroområdet ganska stabilt skulle jag säga, och jag ser också att beroende på hur energipriser och hushållen påverkas den här vintern så får vi se utfallet framöver. Men om man tittar på ränteutvecklingen här nu så signalerar ju centralbankerna särskilt i euroområdet att den här räntehöjningscykeln nu börjar ta slut. Och då tror jag också att psykologin i ekonomin kommer att ändras. Och det går ganska snabbt när det väl sker, för det finns ganska mycket tryck i ekonomin underliggande. Så ur det perspektivet så tror jag att vi har en knepig period, särskilt i de nordiska länderna här över vinterhalvåret. Men sen, om allting håller i sig, så står vi inför en ny cykel där det är räntenivåer som kommer ligga stabilt och till och med sänkande vissa geografier. Avslutningsvis här, varför bör investerare titta närmare på TF Bank som en potentiell investering? Ja, men om man är en investerare på Stockholmsbörsen så är ju TF Bank en unik möjlighet att få en exponering mot en europeisk aktör som finns i många olika länder, som är helt annorlunda än de nordiska bankerna och nordiska nischbankerna som ägnar sig åt utlåning i 11 länder i Europa, som har en räntabilitet som vida överstiger 20% och en tillväxttakt som är ungefär på de nivåerna också. Och det är ett ganska unikt investeringsobjekt som finns som vi tillhandahåller. Stort tack för att du tog dig tid att komma hit och all lycka till framöver. Tack så mycket.